Bra löpning. Mycket bra av Sofia Jakobsson. Det är inte vinkat. Jakobsson. Nej. Nej, du kan inte skjuta den högt upp i himlen. Herregud, det går ju inte. Det är totalt tokigt avslut, men det är bra löpning. Ja, men Kramer står kvar på linjen också. Hon kommer inte ens ut. Hon gör sig stor. Hon har ju hela bortre delen av målet öppen. Hon kan ju inte skjuta som Platini gjorde i VM. Högt över.